Jag heter Lisa och är från Skravfors. Det här är en bild på min gamla gruppbostad. Jag jobbar på Kråkan innan där jag jobbar med data. Det här var min mamma. Hon finns nu i himmelriket. Jag vet att hon ser mig. Hur var mammas passion? Hon var snäll, speciell för mig. Hon var min kompis. Hon var mitt allt. Hon gjorde allt för mig. Jag har en hund som jag tycker om att leka med. Hon är 3 år nu. Men min hund är snäll och söt. Nu går jag på en datakurs på Hola. Och det tycker jag om såklart.